Tjena allihopa och välkomna tillbaka till kanalen. Idag så kommer jag pröva, eller inte pröva utan jag ska göra det bästa laget jag använder på FIFA. Och då är det helt utan kemi och sånt. Alltså på varje position ska jag sätta ut den bästa spelaren som jag använder på det här FIFA. På just den positionen. Och jag fick idén från Javanders, han gjorde en Dream Team. Men då använde något av spel som man skulle vilja använda som man inte har använt. Men jag kommer enbart sätta in spelare som jag har använt. Och där är absolut ingen kemi. Alla har 100 kemi eller 10 kemi. Så ja, det här är bara... Ja, men man kan säga att det här är de bästa spelarna på varje position enligt mig. Som jag använt. Så, vi börjar med den bästa formationen. Och det är formationen som jag förmodligen använt mest på FIFA. Det är 4-3-3-4. Den är riktigt bra för mig. Man får med... Jag brukar få med 4 spelare i anfallet, oftast... Oj, nu är det sådär. Man brukar få med 4 spelare i anfallet, minst med en center offensiv, en forward, en 2 och 2 yttrar. Sen får man oftast med dem att center mitten också. Så det är riktigt bra anfall. Och sen försvar, ja då har man de här 2 center mitten och sen har man hela backlinjen. Så, det är en riktigt bra formation tycker jag. Och nu tycker jag att vi går in och visar de bästa spelarna jag använder. Så, som målvakt så har vi ingen mindre än Inform Leno. Och det är hans 85 jag använt. Jag har aldrig använt hans 86, men jag antar att den också är riktigt grym. Men han har använt riktigt grym, stoppat otroligt mycket. Och han förtjänar definitivt den här platsen tycker jag. Som högerback så är det faktiskt en spelare som är mitt lag nu. Och det är DeMarcus. Jag tycker bara att han är otroligt bra spelare. Han är snabb. Han är ganska stark. Han har 78 dribbling, det är ganska bra. Och han är ganska offensiv också. Han har hög offensiv. Medeldefensiv. Det känns som att han är hög. För han jobbar upp, han jobbar hem. Han är en riktigt bra spelare. Som sällan gör några misstag för mig. Ibland kan det ändå ta missa en nick eller för man bara är 1,80 lång. Men det gör inte så mycket eftersom man oftast jobbar tillbaka den. Som den ena mittbacken så är det en spelare som jag har i mitt lag. Och det är Mertesacker. Det är inte många som lyssnar på mig och säger att Mertesacker är bland de bästa mittbackarna på spelet. Men han är helt sjukt bra. Jag har han i alla Premier League-lag jag bygger. I nästan alla hybrid som jag har någonting nu behöver ta är han. Om jag ska välja en mittback på Premier League då är det han. Han är såklart den bästa mittbacken i Premier League. Om jag inte spelar spelet som jag har använt. Jag bara älskar honom. Även om han har 31 pace. Jag tycker inte att mittbacken är så viktiga med pace det här året. Jag tycker att det är mer physical och försvar på en mittback. Och uppenbarligen så är ganska viktigt på anfallare. Men försvarare tycker jag inte behöver dem så mycket. Självklart så är det kanske lite viktigt. Så jag brukar ofta slänka ihop han med en lite snabbare mittback. Men han gör otroligt bra. Han stoppar otroligt mycket. Definitivt förtjänar han platsen. Som andra mittback så är en Inform Piqué. Och här är samma sak, jag bara använt hans 86, jag har inte använt den här informen. Men jag tror inte att det spelar stor roll, jag antar att det är ungefär samma sak. Också en spelare, han är ganska snabb också om man jämfört med Mertesacker. Och annars har de ändå ganska liknande stats, om det inte är för att han är snabbare då. Men båda 88 i försvar och han är starkare. Han är riktigt bra. Jag vet inte riktigt vem utav han och Mertesacker som är den bästa. Jag vet bara att de båda är otroligt bra. Jag har aldrig länkat ihop dem tillsammans. Jag har länkat ihop Mertesacker och Piqués vanliga däremot. Och Piqués vanliga och han fungerar perfekt tillsammans. Så jag antar att hans form skulle vara otroligt grym han också. Som vänsterback så är det Alberto Moreno. Men det är inte hans form för alla andra form. Men hans vanliga, riktigt grym vänsterback. Han och Baba är mina favoriter, men han toppar mot Baba ändå. För att, helt enkelt vet jag inte varför. Men på något sätt så funkar bara Moreno för mig. Det kanske är för att han är hög. Så att han är offensiv och han jobbar ändå lika mycket hemma så han hinner tillbaka. Det kanske är något sånt att han i bokstaven finns överallt på planen. Där jag vill ha han, där är han. Det kanske är det som gör att jag tycker att han är så sjukt bra. För det tycker jag verkligen. Min favorit CM. Och då ska ni komma ihåg att de här CM:ar,
använder jag ofta som defensiva. Så nu undrar varför det kanske inte kommer så många passningsspelare. Så därför att på de här svenskmyterna brukar jag ofta vara defensiva. Och då är det ingen mindre än Kante Team of the Season. Och jag menar, kolla på kortet. Det finns ingen anledning till varför man inte skulle tycka att det är den bästa centermittan på spelet. 85 pace, 86 rebounds, 85 physical, 82 passning, 84 dribbling, 75 skott. Han är en spelare som jag vill använda defensivt, men han är minst lika bra offensivt. Därför funkar han perfekt. Perfekt, precis som Moreno. Man kan ha han vart som helst. Och det är det jag gillar med han. Och därför så stoppar han allting, men han är också med anfall. Han är bara helt enkelt perfekt. Min andra CM kanske kommer lite av en chock. För att det är inte riktigt den dyraste spelaren. Det är Victor Wanyama. Jag har inte använt den sorten av coach, men det är exakt samma stats. Så att det spelar absolut ingen roll. Men han är också, precis som jag sa förut, jag använder dem defensivt. Och det är därför det är två ganska defensiva spelare. Även om Kante funkar offensivt. Men Wanyama, klassisk defensiv, 89 physical, 1,88 lång, 78 försvar. Helt perfekt i försvaret. Han stoppar otroligt mycket. Jag har aldrig pratat om att ha samtidigt, men om jag hade dem här samtidigt, mitt försvar skulle inte behöva göra någonting. Så att, perfekta. Det blir ändå lite kemier i det här laget. Den bästa centeroffensiva är också en spelare som har mitt lag nu. Han är inte så dyr, det är Filippo Coutinho. Jag har också bara använt hans vanliga. Men han är otroligt bra faktiskt. Jag spelade 106 matcher med han. Han har inte gjort så många mål, han har inte gjort så många assist. Men han ligger ändå bakom väldigt mycket. Så att definitivt en spelare ni borde pröva ifall ni inte prövat allt. Han kostar inte mycket alls. Definitivt, han är en nyckelspelare i mitt anfallsspel. Sen så att han inte får så många mål eller så många assist. Det beror på att jag oftast anfaller med de här tre. Anfaller ytter och vänster ytter. Utan han är bara den som slår nyckelpassningen till ett bra anfall liksom. Så att han gör otroligt mycket utan att man märker av honom. Så att definitivt ni borde prova. På höger ytter så skulle jag kunna välja Messi. Eftersom jag använder oss på draft. Men i det här laget så har jag inte räknat med spelare jag använder på draft. För att det är inte riktigt samma sak som att ha dem i sin klubb. Så jag har bara tagit med spelare efter klubben här. Och den spelare som jag ska ta nu är Candrevas Inform. Sjukt bra kort. Sjukt bra kort. Jag hade han ganska tidigt FIFA. Och ja, hans vanliga då hade jag mitt första lag tror jag var. Och sen när han fick en Inform köpte jag den direkt. Funkar med lika bra. Otroligt grym. Enda som fattas är att han bara har 3 skills. Annars är han utan tvekan bäst på hela spelet. Han känns mycket snabbare än 87 tempo. Han skjuter mycket bättre än 4 skott. Han är starkare än 76 physical. Han är mycket bättre än vad han visar. Som vänster är också en ganska spelare som är billig men riktigt bra. Så jag har i mitt lag, det är Yannick Bolasie. Och det är hans vanliga. Nej, vänta, det är inte han. Det är hans 77 och hans upgrade. Otroligt bra kort. Riktigt bra kort faktiskt. 64, han var ju 6 mål och 8 assist. Jag hade han tidigare, då hade han mer mål och mer assist än vad han hade matcher. Nu vet jag inte varför, men ja, jag vet inte varför han har bara gjort 6 mål. Det känns som att han gjort mycket mer och 8 assist. Men jag antar att ja, han bara ligger bakom allt utan att göra det liksom. Precis som Coutinho, han kanske gör allt utan att han märks av liksom. För han är en otroligt grym spelare. Han har fast skill moves, kanske det som är så grymt med honom. Han är snabb, han är stark. Just att han är stark, ja. Otroligt bra kort. Som anfallare, jag behöver inte riktigt gå igenom det lacka sätt. Utan tvekan. Jag behöver inte gå igenom hans kort. Jag behöver inte gå igenom hans kort. 20 matcher, 23 mål. Jag behöver inte beskriva mig. Men det är väl mitt drömlag. Kommentera gärna ert drömlag. Och på ses nästa video. Hej då!